God morgon, god morgon. Jag är trött. Jag måste visa, vi har satt upp gardiner nu. Det är många som har kommenterat, ni har inga gardiner. Nej, nu har vi det. Fast det här var mitt idag. Nej, för där har vi inte satt upp den nu. Men snart. Och inte mitt rum här. Nej, men snart. Ja, idag börjar gympan igen efter lång ledighet. Är du taggad? Kan du stå på händer nu då? Ja. Snyggt. Jätteduktig är du. Ja, du blir frukost. Sen så är det snökaos i Kungälv idag. Tänd en brasa, det är lite kallt. Ja, men jag har tänt en brasa. Den brinner nog bara inte just nu. Se när det slutar snöa. Hej. Vad har du gjort? Jag har dammat. Nej, du har varit på gympa va? Ja. Var det roligt? Du sötunge. Nu ser vi inget ansikte längre, Chloe. Titt. Vi ser vad Hailey kommer ner nu. Topps, bra. Vad fin du är. Får jag se en julning nu då? Svårt med strumpor på kanske. Du får försöka. Fint. Kan du stå på händerna? Jag har alltid haft en sån här, du vet. Eller vi har blivit insnöade 2 gånger. Jag har blivit insnöade i mitt liv. Men jag älskar när det är så lite halvkaos. Nu har det ändå snön avtagit lite. Men det snöar fortfarande. Jag ska snart ut med Marcus och ta lite bilder. Min fotograf, han bara, kan vi ta bilder när det snöar? Så jag biter i och det snöar rätt mycket. Faktiskt fortfarande. Men vi håller just nu på. Vi har köpt ett utespa. Men vi måste ha ström till utespat. Och min man är ju elektriker så han håller på att fixa med det. Men det var tydligen rätt mycket. Så att han och Mikael är iväg på Jula nu för att köpa någonting som man behöver. Jag kollar lite på skidskytte som är där. Kommer väl inte vrida sig dit. Och Tuva ska ut och leka med Chloe nu. Så det är bra. Spännande! Åh, det är så spännande. Hur var det ute, Chloe? Då? Var det bra? Ja, jag lekte med Frida. Jag tycker det var strömt. Att du vågade gå och knacka på henne själv, då? Var det inte läskigt? Okej då. Nu ska vi äta. Lite kök. Och sen så ska jag åka till stallet. Och du ska åka och handla så vi kan... Borra. Och köpa utespa. Hämta utespat. Mm. Det blir mysigt. Men... Det värsta, när det kommer hem hit, då har jag ju lovat premiärbadskalas. Då blir det party. Dessutom kan vi inte bada, för då blir det inte premiärbadsparty. Nej, vilka ska du bjuda hit då? Tina och Jimmy. Mm. Vilka är onigt kanske? Daniela Christian. Daniela Christian. Vi får köpa större spa. Bada omgångar. Mm. Hej lille Theo. Oj, vänta. Oj. Vad håller du den ordentligt? Ja. Hej, här är uppe den. Jag håller den så här. Så. Hej, här är uppe. Inte, vet du vad? Den ska du inte dra i för mycket. Jag vill upp och tacka nu är jag och handlar och vad ska du handla då? En tavelhammare till mamma? Ja. Sån här. Sån här. Och jag vet inte hur man ska göra. Så det blir lite konstigt. Så nu får vi se. Sån här. Borrare. Nej. Det vet du vad? Nu kommer den hålla sig på dig. Behöver du inte röra den?
Faller ordentligt? Hej allihopa! Idag du ser inte så ofta. Så du ser inte mig när jag gör så här. Nu ser jag. Nu jobbar den till att se mig. Men det är så här. Så, men fast. Nu ska jag. Nu ska vi handla. Ja, jag vet inte vad du säger. Men kanske. Nora. Ska vi ha den? Vilken lång person kan man hålla taket utan att sträcka sig? Ja. Bra va? Fast man ska inte ha en sån. Det killar så mycket så på min kropp, men... Killar det på din kropp? Ja. Fast det gör ingenting. Det gick bra. Fast jag somnar på igen. Jag är så... Jag vet inte hur många grejer man tar. Han tar hit tre. Jag vet inte hur man kan ta. Vet inte? Nej. Men okej. Okay. Han vet jag. Han vet alla. Han går där. Hur vet man det? Liksom. Jag vet aldrig. Tick, tick. Jag ramlar aldrig med kramlan. Nej. Vad sa du? Pappa, pappa, en sån! Ja, den var fin det. Och så vill jag en sån! Det är bollar. Och så vill jag ha en sån här. Pappa. Den här vill jag ha. Den här, sån här vill jag ha. Den här. Vill jag ha. Asså? Och så vill jag ha en sån här. Ja, jag vet det. Jag tycker de är fina. Nej. Kom. Bryr sig själv. Nej, ser ni inte mig? Jag vet. Vad här ser den ut? Chloe? Chloe, hur många diadem har du? På dig? Tre. Tre diadem. Ja, tyckte det var extra tjusigt. Men den där leksaken heter hundar, Chloe. Hur går det, Chloe? Går du in då? Ja, jag håller på att borra där. Eller den på dörren, ja. Mm. Vad gör du nu då, Chloe? Vi ska bada i sol. Slime? Ja, slime. Det ser ut som slime. Ugh. Men du har provat det förut, ju. Ja. Det var när vi var i gammalhuset. I gammalhuset, ja. Om det låter lite konstigt så är det för att du har en glasruta framför näsan. Ja. Jag ser ut. Jag har en glasruta. Jag vill göra så här. Ja, tjena. Wow, det är glitter i. Ja, wow. Kan du lägga det? Ska vi göra? Men det fanns en vit här. Vad är det här för något?
Jag ska lägga båda. Nej. Vänta. Den här ska man hälla i när man ska hälla ut det sen. Mhm. Och läsa upp det. Okej, är du redo Chloe? Ja. Det var det vi inte gjorde sist gång. Blir det slime? Blir det mysigt? Då ska det bli så här när det kommer upp på handen. Mm. Det här är lilla. Inte de här plopporna. Hallå allsammen. Jag gjorde lite fel. Gosar ni? Åh, så puttinuttigt. Har du saknat Hailey, Chloe? Ska vi lyssna lite nu då? Mm. Vad är det han ska göra? Mm, jag vet inte. Jag ska spara till en skugg. Nej, den kan lukta äckligt. Illa. Blä. En sida kvar bara. Och det är inte två, det är 1-8. Mm. Jag ska spara till en fisk. Det blir bra. Bravo! Ställ frågor och jag vill ha med dem. Okej. Hello everybody. Åh, här var det ljust. Alltså, egentligen vill jag typ filma ut. Frågan är om ni ser någonting. Ja, det gör ni nog. Ni ser mig i alla fall. Det är så sjukligt mycket snö ute. Robin, varför ser du så läskig ut? Nu ska vi gå och lägga oss. Och om ni gillar den här videon, tumma upp. Om ni tycker att den suger, tumma ner. Oavsett så är det jättekul att se ert engagemang. Jag hoppas att ni inte vaknar upp och är insnöade imorgon. Eller så hoppas jag det egentligen. Jag såg inte ens att du hade min bio på huvudet. Jag har legat på spikmattan. Det är därför som jag har min tröja så här. För att jag har legat på spiken. Undrar om jag är röd på ryggen. Gör det? Mm. Det var det ont idag. Men vi ses imorgon igen. Imorgon blir det också en vlogg. Jag känner att vi behöver göra lite vloggar. Det är kul med vloggar. Så vi ses imorgon. Puss.